kommer att hända med Remmelang och Dahléns? Går rederiet i konkurs nu? Men hur kunde du genomföra den här affären? Kommer du att kunna sitta kvar? Någon kommentar har du väl? Jag har inga kommentarer. Man kan inte låta bli att dra vissa paralleller med Trustor-affären 1997. Remmelang står nu utan likvida medel och kan nu inte betala tillbaka minutlånet till Bank Lausanne. Då Katarina Remmers samarbetspartner Björn Lindman försvunnit ut ur landet med alla pengar. Hur i helvete kunde hon lita på honom? Ja, det är skönt att slippa bli indragen i det. Men det handlar om Dahléns. Om Freja, om pappas livsverk. Är du inte det minsta intresserad av vad som kommer att hända med det? Vem som tar över? Uppriktigt sagt. Nej. Jag är fortfarande vd. Och jag känner ett ansvar för Dahléns. Vi måste ta reda på vem det är som ska köpa. Du kan alltid hoppas att det är någon från familjen. Och vem skulle det vara? Renate? Hon vill ju inte ha med oss att göra. Hon vill ju inte ens ärva efter pappa. Hon kanske har ändrat sig. Eller också har vi Junior. Eller Lina. Tror du att det är någon av dem? Ja, Junior bör ju vara färdig med sina studier på Howard Business School vid det här laget. Och han har alltid velat styra. Och Lina har ju varit vd en gång här. Så de kanske tycker att det är deras tur nu. Ja, då skulle de väl ha hört av sig. Eller du kanske har varit i kontakt med dem? Nej, jag vet ingenting. Är det säkert? Det är bara spekulationer. Det ligger ju i släkten att vilja ta över makten. Har du hört något på Nuno? Nej. Varför ringer han inte för? De som skulle gifta sig. Så de passar faktiskt ihop. Man vande sig. Hon måste klara sig. Bengt som räddade mitt liv. Och allt den där jävla människans fel. Jag kunde ha dödat henne, men... Nej, jag kan inte vara kvar längre. Allt påminner mig om Karin och orättvist hennes liv här. Alla trodde att hon höll på att bli galen, så var det hennes tvillingssyster. Så Karin var egentligen en bra kapten. Hon gav aldrig upp. Även om hon hade alla emot sig. Hon dog helt ensam på ett finskt sjukhus. Saknade av ingen. Ulla min Ulla, säg får jag dig bjuda rödaste smultron i mjölk och vin. Jag tackar, jaha. Och vad har du mjölken då? Ja, det har jag glömt, förlåt. Typiskt det. Jag springer och hämtar. Nej, det behövs inte alls. Men jag hade lika gärna kunnat följa mig till mässan och äta frukost där. Nej, men det blir skönt att bli upppassad för en gångs skull. Jo, visst. Men jag vill ju se hur du har och träffa dina kollegor och allt det där. Ulla som trodde att du åkte med för att träffa mig. Ja, du kanske skäms att visa upp din fru. Ja, det är klart att jag gör. Nej, men det är mycket lugnare här. Hade det funnits en kaptensmäss, då hade det ju varit annorlunda. Men du, jag har faktiskt inte... Jag har lite att göra nu på förmiddagen. Men... Du kan väl gå ner i spat så länge. Och så ordnar jag en god lunch. Och så ikväll när jag är tillbaka från mitt pass. Så ser jag till att vi får en ordentlig, riktig mysmiddag här. Var det här? Ja, jag vill ha dig helt för mig själv. Puss. Så om cirka en vecka kan hon nog få åka hem igen.
Hon har fått immunsupprimerande medicin som gör att kroppen lättare ska kunna tillgodogöra sig den nya levern och inte stöta bort den. Har hon mycket ont? Hon har fått morfin. Man kan bli lite trött av det, men det är ingenting som är farligt. Så det är bra om hon dricker mycket. Kommer upp här på avdelningen ikväll. Så då ses vi. Jag vet inte hur jag ska berätta för henne att det var morfar som räddade livet på henne. Vänta tills hon har blivit äldre, som kan förstå. Han sa ingenting. Alltså jag märkte det ju inte ens på honom. Han sa inte ens farväl. Då hade du hindrat honom. Så det var... Det var ju så mycket jag skulle vilja säga till honom. Trots allt som var emellan oss... Jag tyckte ju om honom. Mm. Det här är hans. Jag ska ge den till Kristin. Vera. Vera. Jag är här nu. Här hos dig. Hur känner du dig? Jag mår lite illa. Jag ska kalla på en läkare. Har du mycket ont? När ska vi gifta oss? Ja, tänk inte på det nu. Vi får ta det sen, när du har blivit bättre. Men jag vill gifta mig nu. Du måste ligga här och vila. Men om några veckor så... Idag? Idag. Här. Nu eller aldrig. Hur skulle det se ut om vi två gifte oss här? Och vi har ju ingen präst. Och ingen klänning. Och inga gäster. Ja, men det gör ingenting. Det finns säkert en sjukhuspräst. Och klänningen, jag är ju redan klädd i vitt. Men inte kan du vara klädd så här. Älskar du mig inte längre, Uno? Jo, det är klart att jag gör. Men jag vill bara att vi ska gifta oss på riktigt. På Freja. För min skull. Det borde ju finnas här någonstans. Så länge sedan är det inte som att sluta. De kan inte ha slängt det. Du, Uno ringde. Och Bengtsson mår okej. Åh, skönt. Ja. Och du, de ska gifta sig då. Jaha. Ja, på sjukhuset. Uno vill egentligen vänta va, tills de kommer tillbaka hit. Va? Nu blir det en enkel ceremoni där. Du följer väl med? Ja, okej. Okay. Ja. Här, titta här. Jag måste fylla på mitt telegram. Ett bröllop på lasarett. Inte lätt. Nej. Men den här. Men när kärleken tillräckligt stark spelar ingen roll vad man står på för mark. Vad tycker du? Tack så mycket. Du måste ju svara på journalisternas frågor. Jag har ingenting att säga dem. Stå för vad du har gjort. Det är väl det minsta man kan begära. Jag har sysslat med olagliga bankaffärer. Kört hela företaget till botten. Det var Lindman. Jag visste ingenting. Du skrev väl under minutlånet? Hur kan man vara så korkad så att man litar på Lindman? Vem är det som ska ta över? Jag väntade på en representant ifrån den schweiziska banken. Jag trodde att det var han som Jag vill veta vem det är som ska ta över mitt familjeföretag. Jag vet inte! Det här är inte klokt. Bara för att du är så maktlysten. Skulle bli störst på Östersjön till varje pris. Har du ingenting att säga till ditt försvar? Du kommer inte undan det. Jaha du. Och vem tar över skiten nu då? Vi vet inte. Men jag bryr mig inte om det. Är kanske lika bra det. Det är ju över nu. Men du...
Du följer med på jungfrufärden. Alltså Freja 2 avgår enligt exakt tid. Och vet du vad första anhalt blir? Sandhamn. Ja, det låter jättetrevligt. Följer Stina och Tony också med? Nej, de har inte. De ska ju ha barn. Ska de ha barn? Ja, visst. Jag ska bli farfar. Det är så roligt. Ja, det trodde jag aldrig. Och jag är så stolt. Ja. Ja, det är nog en mening med allt i alla fall. Ja, man har en dröm att få barnbarn. Se livet gå vidare. Ja, men Anja och Peter kanske ska få barn så småningom. Ja, kanske det. Ja, vi hade lilla Carolina. Hon skulle bli 5 år nu. Hur är det med Carl? Jag har inte varit och hälsat på honom. Men snälla du, det är ju över ett år sedan som... Ja, jag vet. Jag har inte kunnat. Det är klart att jag har tänkt på honom. Jag har undrat hur han har det. Men jag vet inte... Efter allt som har hänt... Jag vet inte vad jag ska säga honom. Han väntar nog på att du ska komma. Tror du det? Tar du Uno Rutger Kronqvist, denna Vera Morgana Bengtsson, till din hustru att älska henne i nöd och lust? Ja. Tar du Vera Morgana Bengtsson, denna Uno Rutger Kronqvist, till din man att älska honom i nöd och lust? Ja. Kan jag få ringen? Träd nu denna ring på din bruds finger. Och så förklarar jag er nu för äkta makar. Kan jag kyssa bruden nu? Jag gör det. Vänta. Där. Och så önskar jag er båda all lycka och all glädje tillsammans. Tackar. Tack så hemskt mycket. Är du redan klart? Va? Ja visst, det här var den snabbaste ceremoni jag har varit med. Jag vill bara säga grattis och önska lycka till. Hur är det med lilla Kristin? Det är mycket bättre. Det var skönt att höra. Nej, vänta. Då ska jag be att få läsa mitt allra sista telegram. Nej, men det finns ju andra tillfällen också. Med högtidsdagar och invigningar och jubileum. Och det, ja. Ring, klocka, ring. För bröllopsparet. För kärlek, vänskap och hopp. Ni som står på livets topp och har fått det rätta svaret. Det är dig väl förunnat. Som kämpat så med nunnor, polskor och transor på Freja. Vi har försökt att hjälpa dig och ropa heja. Vi trodde aldrig att det skulle gå. Men nu står ni här, ja, framför oss arm i arm. Och vi önskar lycka till på färden. Själv så ger jag mig ut i den stora världen. Nu när du är trygg i Bengtssons stora barm. Tack Torbjörn. Tack. Du skulle ju läsa nyårsklockan på Skans. Tack ska du ha. Tack. Grattis. Nu finns inte Bengtsson mer. Nu är det fru Kronqvist istället. Det hade man ju inte trott. Men de var så lyckliga. Och Joker anläste telegram. Precis som när vi gifte oss. Jag vet inte hur jag ska säga det här, men... Jag ville bara tacka dig för att du har ställt upp och stöttat mig. Det är väl självklart. Utan dig hade jag aldrig klarat det här. Nej, det hade jag inte. Jag har i alla fall bestämt mig för att lämna Freja. Vad ska du göra? Först måste jag ordna med lägenheten och pappas begravning. Sen får vi se. Det ordnar sig väl. Det viktigaste är ju Kristin.
att hon är frisk och har det bra. Eller hur, Kristin? Ja. Jag vet inte om du har tänkt så, men jag har tänkt mycket på oss. Alltså, det jag gjorde, det skulle jag aldrig göra om igen. Det kan du inte lova. Jo. För du betyder så mycket för mig. Jag skulle vilja börja om. Kristin och jag. Du och Albin. Om du och Albin vill. Ja, men det kanske inte blev riktigt en bröllopsfest som vi hade tänkt oss. Ja, det gör ingenting. Det här är den lyckligaste dagen i mitt liv. Jag önskar bara att Jesper var här. Ja, men vi får fira med våra barn en annan gång. Mm. Och ingen direktör närvarande. Ja, vi vet ju inte vem det är. Mm. Några förhandstips. Ja, ni ska i alla fall ha tack för att ni tog er tid att komma hit. Det är väl klart. Ja, det är tack vare Mattias som vi sitter här nu. Det var egentligen du som räddade mig. Var inte så blygsam. Ja. Då ska jag be att få tacka för mig. Jo, redan. Festen är inte slut än. Nej, jag ska passa på att säga farväl till er. Ja, det där låter som om vi aldrig skulle ses igen. Vi ska bara vara borta en vecka på bröllopsresa. Vi ska åka till Göteborg. Ja, alltså, jag lämnar Freja. Idag. Du kommer väl tillbaka? Nej, jag har bestämt mig. Alltså, jag går inte med på det. Hur ska jag kunna klara mig utan dig? Jag menar, du är ju min bästa vän, min ständige följeslagare. Men nu har du ju Bengtsson. Ja, men det är ju inte samma sak, det förstår du. Har du verkligen tänkt över det här ordentligt? Ja, många gånger. Det var faktiskt inget lätt beslut. Är det din hjärnskrynklare som har satt griller i huvudet på dig? Nej. Alltså, det här är någonting som jag måste göra för att kunna gå vidare i livet. Alltså, betyder inte jag och Freja någonting för dig? Jo, jag kommer ju sakna dig. Och alla andra. Jättemycket. Men tänk på allt som vi har gjort tillsammans. Jag botade din clownskräck. Vi letade efter pappas skatt och springan i mässen. Uno, snälla, gör inte detta svårare än vad det redan är. Alltså, jag gör vad som helst för dig. Ny tjänst. Större hytt. Fler raster. Längre ledighet. Uno, det handlar inte om det. Jag trivs jättebra på Freja. Det är dags för mig att gå vidare. Vad du än säger. Jag kommer att höra av mig. Det lovar jag. Fan, det hade jag glömt. Vadå? Jag måste säga något om den nya ledningen. Lugna personalen. Har du någon aning om vem det blir som tar över? Nej, men det är tydligt att han redan känner till. Om Dahléns och Freja. Jag fick det här idag. Från en schweizisk bank.
Nya ledningen kommer att presenteras för personalen inom de närmaste dagarna. Jag följer med dig. Nej, älskling. Det här är ett internt möte. Nej, sitt du här då. Till lugn och ro så kommer jag strax. Puss. Puss. Jaså, du är fortfarande kvar? Ja, jag tänkte vara med på mötet. Ja, Uno ringde och bad mig övertala dig att stanna här på Freja. Alltså, nej, det går inte. Nej, men om du ändrar dig så är du välkommen tillbaka i alla fall. Tack. Vad är du här? Ja, de sa ju hela personalen. Jag har inte hunnit gå av än. Ska du verkligen lämna Freja? Ja, ja. Jaha, om alla är samlade så har jag ett fax här från den nya ledningen. Det är alltså schweiziska bank Lausanne som står för övertagandet av både Dahléns och Remmelein. En representant kommer till Stockholm idag för att granska verksamheten närmare. Det är troligen också den personen som kommer att driva företaget. Ursäkta, vet du vem det är? Nix, men de har bett mig framföra följande hälsning till personalen. Till samtliga anställda på Dahléns fartyg. Mycket har hänt de sista dagarna och vi förstår att ni alla är oroliga för framtiden. Tills vidare garanterar vi att inga drastiska förändringar kommer att ske och att all personal får behålla sina tjänster. Namnet Dahlén var en gång synonymt med stabilitet, med kvalitativ sjöfart och service och en humanitär personalpolitik. De idealen är tillbaka. Vi ser fram emot ett gott samarbete. Avsändare Bank Lausanne. Det är roligt att skriva på svenska faktiskt. Vem det än är så verkar han ju vara väl insatt i verksamheten här. Det kan väl inte vara Per Silver? Han snackar om att han vill expandera. Ja, då blir det cirkus. Ja, har vi inga andra frågor så tänkte jag passa på att hälsa några nya besättningsmedlemmar välkomna. Först har vi här Zlatko Slavic, ny barchef i Seashell Bar. Hej allihopa. Ni kan kalla mig Zlatten. Ska han ta över mitt jobb? Men någon måste göra det. Sen har vi Ritva Nevalainen, första maskinist. Även fackligt ombud. Hej. Hej. Så har vi Katja Hoffman, kryssningsvärdinna. Det är jag. Nej. Och slutligen Roy Ramström, värd på spa Freja. Hej på er. Ja, ni ska vara hjärtligt välkomna till oss här på Freja och hoppas ni ska trivas hos oss. Ja, då hade jag väl inget mer att tillägga. Så skepp och hoj. Hej, är ni här? Ja, då ville jag gärna komma ombord och träffa dig. Vi lägger ut snart, vi har ju en massa att förbereda. Jag är inte glad att se oss. Jo, det är ju klart. Men du kunde väl ha ringt först? Din mobil var avstängd. Jaha. Ja, men har ni åkt ända från Trosa så är det klart, vi ska ta en fika. Vill ni gå till Seashell Bar? Har de läsk där? Ja, de har alla sorter i världen. Ja, vi ska bara checka in först. Ska ni åka med? Mm. Ja, barnen tjatar och sen är de lediga från skolan imorgon. De längtar efter dig. Jag med. Ja, men jag jobbar ju hela den här veckan. Jag kommer ju hem nästa vecka. Vi kan väl ta hand om oss själva. Någon liten ledig stund har du väl, eller? Pappa, jag ser din hit. Ta med. Okej, men jag följer med och checkar in. Ska ni åka med så ska ni åtminstone bo i redarhytten. Mm. Den är mycket finare än min också. Ja, kom. Thank you.
Nej, men hej! Ska ni med i alla fall? Nej, vi hinner inte. Vi ska gifta oss idag. I rådhuset 2:30. Och vi vill att du är med som vittne. Va? Den ena glada överraskar efter den andra. Nej, men ja, det är klart att jag kommer. Sen åker vi på bröllopsresa. Jaha, hur länge ska ni vara borta då? 2 veckor. Bahamas. Jo, jag tackar, ja. Ja, som sagt, Beatrice och jag, vi åker i eftermiddag till Sandhamn bara. Är det en bröllopsresa det också? Herre du, försök inte. Carl? Du? Tack, bra. Du känner väl igen mig? Jag ville bara komma och titta hur du har det. Jag har tänkt på dig. Jag vet att det har gått lång tid. Det har hänt så mycket. Jag behövde distans till allt. Så har jag varit bortrest ett längre tag i Spanien. Sen har det varit så mycket med företaget. Men nu är vi äntligen av med det. Det har splittrat hela vår familj. Och vi vet inte vem som ska ta över det nu, men det spelar ingen roll. Det här är din bror. Din riktiga bror. Han lever tillsammans med Anja Remmer. De har varit ute och rest tillsammans. Och hälsat på mig i Spanien. Jag hoppas att du får lära känna honom så småningom. Du hade rätt hela tiden, Carl. Du visste att jag och Gardner försökte lura oss. Och jag trodde inte på dig. Om jag ändå hade gjort det. Förlåt mig. Ja, vad du än har gjort. Vad än har hänt. Att du sitter här. Du är min son. Oavsett. Vi måste gå vidare nu. Och jag finns här för dig. Om du vill. Carl. Se på mig. Vad gör du här? Jag är också kallad. Du har ingenting med det här att göra. Ja, de bad mig komma. Har du hört någonting om vem som... Nej, det har jag inte. Det kan vara min syster eller mina syskonbarn eller vem fan som helst. Jag vet inte vad som är värst. Säg inte att det är du. Känner ni varann? Eva Remmer, jag representerar Bank Lausanne. Det är jag som tar över. Rebecca Dahlén. VD, det var min far Reidar Dahlén som startade hela företaget. Tack, jag vet, jag kände Reidar mycket väl. Trevligt att träffas igen. Det här är min lille son, Viktor. Men hur har du... Ja. Det kan inte vara möjligt. Här är alla papper, det är bara att skriva under. Ja, hur vet vi att inte de här papperna är förfalskade? Vi kan ju ringa banken så förklarar de allting för dig om du nu inte tror mig. Det enklaste hade ju varit om du skrev under nu på en gång. Bank Lausanne har godkänt att jag går in med pengar och köper en aktiemajoritet.
Därmed så blir även jag som utser styrelse och ledning. Jag tänker sälja av delar av företaget. Behålla Dahléns, gå in med nytt kapital. Remmeline upphör därmed att existera. Du kan inte göra så här. Du har skött det här väldigt illa. Björn Lindman ordnade lånet i din bank. Ni två har planerat det här och lurat mig. Jag tar över nu, jag behöver inte dig längre. Det finns ingenting du kan göra, är det inte lika bra att inse att slaget är förlorat? Vi kommer inte ha någonting med varandra att göra i fortsättningen. Är det några oklarheter i kontraktet så kan du kontakta banken, annars är det bara att skriva under. Är det Viktor som är pappan? Och du skulle vara farmor? Nej, tack och lov så har min son inga släktband med Remmer. Du ska också skriva under. Är det sant att du samarbetade med Björn Lindman? Det var Katarina som sa det. Hur länge har du planerat det här? Jag har alltid vetat att jag skulle ta över den där. Dahléns är ett familjeföretag och det har alltid varit det. Jag vet. Och jag tänker driva det vidare på samma sätt som din far gjorde. Han var min mentor och jag har honom att tacka för mycket. Dahlén-andan ska genomsyra hela företaget. Freja ska vara Dahléns flaggskepp. Du är ingen Dahlén. Jag är uppväxt med företaget. Jag om någon vet hur han tänkte. Ja, du brydde väl inte särskilt mycket om det på Reidars tid? Jag var utomlands då. Men jag har ett arv jag ska förvalta. Du lyckades inte särskilt väl när du hade chansen. Nu går vi. Ja, det var omständigheterna med Magnus Glans och sen Lindman och Katarina. Det var de som körde företaget i botten. Jag gjorde allt jag kunde för att rädda det. Ja, du är inte dugg bättre än dem. Du bryr dig egentligen inte om Dahléns. När jag kommer tillbaka här så vill jag att du har plockat undan dina saker och lämnat kontoret. Jag förstår verkligen om du tycker att det är fel att någon utifrån kommer att ta över alltihop. Du hade väl hoppats på att det var någon i familjen? Nej, faktiskt inte. Ja, jag måste börja om från början och kunna lita på mina medarbetare. Jag kunde helt enkelt inte ha Rebecca kvar. Jag vet att jag inte är någon Dahlénare, men jag ska föra Dahlén-andan vidare. Precis som Reidar gjorde. Han har betytt enormt mycket för mig. Han tyckte mycket om dig. Ja, alltså de här skandalbilderna på mig och Reidar, jag är ledsen att de kom ut i pressen. Det var Alexandra Remmer som hade anlitat en privatspanare som bevakade oss och vid ett tillfälle så trodde jag att Reidar ville ha någonting tillbaka. Men det var ett stort misstag och Reidar blev väldigt, väldigt upprörd. Sen så hotade Alexandra med att lämna bilderna till dig om jag inte försvann. Ja, jag vill ju inte förstöra för er så att jag reste min väg. De publicerades ju i alla fall och det är väldigt beklagligt, men det var absolut ingenting mellan mig och Reidar. Det vill jag att du ska veta. Jag förstod det så småningom. Det är glömt nu. Men det har varit tillräckligt med intriger och elände och jag hoppas att det är slut på det nu. Mm. Nu börjar något nytt. Jag ska förvalta företaget väl. Ja, det är jag övertygad om att du kommer att göra. Skål. Skål. Grattis! Lycka till nu! Ja, och titta hit, tack! Jättebra, upp och så, bra, tack!
Hallå? Och Nina! Jag är precis på väg. Jag ska åka ut med Gustav i hans nya båt. Vi blir borta ett par dagar. Ja, vi åker till Frankrike. Hem till Martin. Ja. Hur länge blir ni borta? Vi flyttar tillbaks. Kommer du hälsa på oss? Ja, men det är klart att jag gör. Men det kom väldigt överraskande. Det finns inget Alléns längre. I alla fall inte som tillhör oss. Ni kommer väl att hälsa på mig i Spanien. Mm. Du är välkommen till oss också. Hej då Stina, var rädda om mig nu. Ja, ni också. Ja. Och så tar du hand om den här. Ja, det ska jag göra. Token. Ja. Och välkomna hem. Ja, tack. När ni kommer tillbaka. Hej. Hej, Kristin. Hej. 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 Albin köpte lite godis till Kristin. Ja. Har du hittat någon lägenhet? Mm. Nej, inte än. Vi pratade om er hemma. Albin börjar göra ordning i deras rum direkt. Kom. Men du då? Vad vill du? Mm. Jag vet inte. Jag funderar fram och tillbaks. Tror du att det skulle funka? Ja, nu jobbar jag ju inte på Freja längre. Men du måste ju vara säker på att du verkligen vill. Nej, men jag vet inte vad jag ska säga mer för att övertyga dig, men det kommer inte att hända igen. Jag älskar dig. Jag behöver lite mer tid. Vi väntar gärna. Jag sa ju att jag skulle komma till när jag var klar. De vill ju så gärna se hur du har det. Det tar 5 minuter. Ja, men jag har ett FLG-möte nu. Men sen kommer jag till. Kan vi springa till taxi så länge? Här. Hej. Jag var i spat. Det är helt underbar, alltså, anläggning. Ja, vad bra. Ja, det här är Veronica, Ulla. Hej. Hej, Ulla. Ja, vi är gifta. Kom och kom. Ja, vi ses sen då. Hejdå. Hejdå. Ja, jag kommer att guida dig runt. Vem var det? Anders Björkmans fru och barn. Han ringde och sa att de skulle åka med, och jag lovade att guida dem runt. Vilken Anders Björkman? Ja, det är en gammal barndomsvän. Jag har inte träffats på massor med år. Han var väl inte en av mina bästa vänner eller egentligen, men du vet hur det är. Du blev inte sur, eller? Nej, jag är sur, men du har ju knappt hunnit visa mig runt. Nu var det spat. Jo då, spat, det var ju fantastiskt. Jag älskar att dyka. Mitt nästa projekt är att dyka vid Chiles kust. Jag ska bara samla upp lite pengar och sen ska jag ta upp. Hörrni, hallå. Det här är faktiskt ingen leksak. Så där. Ja, sluta med det. Stopp. Vi får flytta på den. Så, och så låt bli den här nu. Jo, vad var vi? Pappa,
Ja, det måste ha varit någon som har gått fel. Ska du inte öppna? Nej, men låt det vara. Det är din tur. Pappa, du måste komma. En bomb? Ja, jag tror det. Kom. Kristoffer, ta med dig Marina och spring till min hytt. Spring! Bra, jag har installerat mig på kontoret här nu. Ja, och det gick bra. Katarina, hon hade sina misstankar, men hon kan inte göra någonting. Okej. Okay. Ja, men... Ja, du får ha det så bra, Björn. Tack för ett gott samarbete. Vi hörs. Hej. Nu, du, ska du få se. Nu har du fått dina första Dahlén-aktier. På ett eget VP-konto. Titta. Titta. Det är du som ska ta över allt det här ändå. Säg som det. Kom. Dum. Där. Där är din pappa. Pappa. Katarina Remmer startade ett framgångsrikt stuteri på Åland. Mot alla odds lyckades hon till slut ena sin familj. Rebecca Dahlén och hennes Martin driver en välrenommerad vingård i Loiredalen. Anja Remmer och Peter Hansen lever ett stillsamt förortsliv i Duluth, Minnesota och är stolta föräldrar till 10 små avkomlingar. Beatrice Dahlén öppnade ett galleri i Spanien där hon ställer ut sina egna tavlor. Carl Eriksson blev slutligen utskriven från sjukhuset. Han spelar, sjunger och samlar in pengar åt Frälsningsarmén. Nina Remmer och Nikolaj Remlund bildade ett rederi tillsammans. De är Lina och Junior Dahléns största konkurrenter på västkusten. Tony Sjögren skolade om sig och blev Sveriges första rullstolsbundna meteorolog. Han lever tillsammans med Stina och deras son Kenny. Gustav Sjögren tuffar runt i den stockholmska skärgården. Astrid väntar snällt på honom i hamn. Uno och Vera Kronqvist arbetar fortfarande ombord på Freja. Med pedantisk pliktkänsla samarbetar de för att göra fartyget till en oklanderlig arbetsplats. Micke Sandell förestår sin egen frisersalong och lever ett lyckligt familjeliv med Stefan. Detta trots att Micke ytterligare en gång bröt sitt trohetslöfte till honom. Mattias Andersson rapporterades försvunnen efter en dykresa i Chile. Anhöriga vädjar på detta sätt till allmänheten och meddelar att alla tips är av intresse. Anna åtalades för 3 mord och omhändertogs enligt lagen om psykiatrisk tvångsvård. På kliniken träffade hon Emily Lindberg med vilken hon uppges komma väl överens. Torbjörn Jonasson reste runt och volontärarbetade i tredje världen. Till sist slog han sig ner på ett kloster i norra Indien. Magnus Glans blev programchef på Sveriges Television. Hans första åtgärd var att lägga ner kanalens genom tiderna populäraste tv-serie. Ingen förstod varför. Eva Remmer driver Dahlén-rederiet i Reidar Dahléns anda.
Viktor har ärvt sina föräldrars sinne för affärer. Och det är han som ska ta över en vacker dag. Och Freja fortsätter sina turer mellan Stockholm och Åbo.